Ja, Andreas Thomsson, du lämnar Åtvidabergs FF efter 7 långa år. Vad säger du, hur känns det? Nej, det är helt okej. Vi ska ha bra träningar och pigga ben och huvuden inför sista matcherna. Och sen avslutar vi med lite träningar nästa vecka. Så fokus är nu på söndagens match. Jag hoppas vi kommer upp i nivå. Hur känner du själv under de här åren som du har varit i föreningen? Hur har du utvecklats själv som personlighet? Ja, personligheten förhoppningsvis är väl kvar den man är, och sen har man, det har ju varit steg hela tiden med vår träningsmetodik, och det har hänt grejer utanför planen med läktare som vi ser, och konstgräs, spelare har kommit och gått, men jag tycker vårt grundspel har satt sig nu sen kanske mer inför Superettan-säsongen förra året, och det bygger vi vidare på. Det tycker jag är bra. Det är en offensiv, en härlig touch i spelet, och en härlig grupp. Det är lite unik grupp tycker jag, OFF, med samvaron under träning och i omklädningsrum, och ett härligt team med övriga ledare. Så vi har haft jättekul och härliga år och högt i tak, men ett härligt go. Om man kollar, du tog av det här laget 2010. Det var väldigt nära att du räddade laget kvar. Hur mycket tar du åt dig de här framgångarna som laget har haft under dina år som huvudtränare? Man är så inne i det varje dag. Det är massa beslut under en arbetsdag. Det är ju inte bara under träning eller match. Vi gnuggar ju och jobbar ju många timmar om dygnet. Så man reflekterar inte väl nu efter lite när man får frågor och så. Det är svårt. Men vi ska vara stolta över det vi har gjort i alla fall. Har du hunnit att fundera någonting på din framtid? Har du fått några anbud från andra klubbar? Nej, jag har inte haft någon kontakt med någon, utan det är fram till tisdag träning här, och sen får vi ska vi ha lite ledigt, och jag ska gå lite kurs uppe i Stockholm också och såna här grejer, va? Men det tids nog så löser sig nog det mesta. Jag får passa på att tacka dig för din tid här och önska dig all lycka till i framtiden. Tack, härligt.